Det är ingen talare, men det är en stor heder att bli utnämnd till årets borgare. Det är ju bara en man som och den rämsta civilisationen öppen genom födelmarken för folk. Det är nog. Vad blir provokat? Vad svårt det kommer. Nej, men den albanaren, det var inte så jävla lurt. Vad säger du? Jag är inte någon längre. Det är nästan som jag skulle köpa en bukett och sänt i ett kort. Han har dödat Ingvar. Men en far måste kunna hämna sin son. Jag tänker döda honom. Du. Jag skulle aldrig kunna döda någon. Fyller mig fan i kira. Hör så kanske du behöver stå. Om du ska knäppa honom så måste du hyra en vittne. Finns en som kallas kinesen. Vad kallt är för en kines? Jag dans. Jag ljuger hos mig, jag ljuger hos dig, det är ja, men det går ju inte. Vi vet begge två vad för en slags far du är. Du ger ham Fruit Loops till morgonmad. Fruit Loops? Fruit, jag är fan inte veganer! Jag lurar på, hvorfor var det ikke mig igen?